Varmt välkomna till ännu ett avsnitt av podden Vodden. Hur går snacket i din bransch? Under en halvtimme så kommer jag och dagens gäst prata om kommunikation. Idag är branschen vi ska sätta tänderna i politik och jag vill hälsa dig Lena Rådström -Båstad. varmt välkommen. Tack så mycket. Hur är läget? Tack, det är bra. Örebro bjuder på en, det är ju hemmaplan för dig. Ja. Det bjuder på en strålande solig dag. Ja, men det är ju fantastiskt. Man känner ju med ljuset, luften. Nu är ju våren på väg. Fantastiskt ja, härligt. Det är ungefär, vi kan prata lite kommunikation, med de här fåglarna, vårfåglarna, det är ju någonting som gör att man mår lite bättre. Så är det ju. Ja, så är det. Ni som har sett eller lyssnat på eh, hur snack i din bransch vet ju att vi har tre stående segment. Och det första segmentet kallar vi för CV-kollen. Vi kommer att sätta tänderna i några punkter ur ditt CV. Inte så ingående som du tror att det är, utan det här kommer kännas alldeles Eh, lugnt, det kommer göra med, med glasögon av kommunikativa glasögon på. Eh, CV-koll nummer ett. Du eh, jobbade som kommunalråd i Örebro 10 år, 2006 till 2016. Frågan är, vem och varför gillar du att debattera mot den eh, politiska motståndaren? Nej, men kommunpolitik handlar ju väldigt mycket om att söka lösningar, vilja förändra. Och det blir så påtagligt när, när det är då Att då få prata om olika utmaningar som Örebro stod inför, eller vi skulle kunna bryta segregationen eller klara barnfattigdomen. Att sånt där... Ja. Det finns ju liksom ett en i det där. Minns du någon speciell som du gillade att liksom debattera mot eller var liksom mer generellt? Eller kände du någon, det här kommer bli roligt? Eh, Kent Persson, Moderaternas ja. mm. tidigare partisekreterare, eh, var ju kommunalråd i Örebro samtidigt som mig. Och vi hade alltid en väldigt bra relation. Mitt mm. första ordförandeskap, som jag hade, eh, där var han då oppositionens företrädare. Så vi följdes liksom åt under lång tid, och han var alltid rolig att debattera Ja, Kul. CV-kollfråga eh, nummer två. Vi jobbar ju med ledarskap här. Du har också jobbat som ledarskapskonsult på ett företag. Vad skulle du säga att din största liksom, styrka var när du jobbade som just ledarskapskonsult? Vad, liksom, vad hade du tagit med dig från tidigare erfarenheter? Det där var ju en otroligt kort mm. period, så jag hann nog knappt komma in innan Nej. jag klev ur. Men det är klart att jag hade ju ändå med mig erfarenheter från att jobba i politiskt styrda organisationer det vikten av ett samspel både mellan de politiska partier, inom de politiska partier, mellan politiker, tjänstemän och just hela tiden faktiskt vikten av det där samarbetet. Som förtroendevald, du jobbar mot en du mm. mot ditt eget parti, mot andra politiska partier, mot media, mot näringsliv. Så att Det är ett otroligt komplext ledarskap och det är det som också har lockat mig i Politiken. Vad känner du idag? Att, vad är din, liksom, vilken egenskap i ledarskapet har liksom, du utvecklat allra mest skulle du säga, över åren? Men jag säger Att bli överens, att våga söka samförstånd eh, det kräver också en del mod. Och Det jag har sett är att ibland så kan man behöva ta en omväg för att nå målet. Att det är inte alltid att den bästa lösningen är den raka vägen. utan Du behöver ta den där lilla omvägen för att faktiskt kanske få fler att sluta upp, mm. att uh, få en förankring av beslutet. Snyggt. Och att våga ta den där tiden. Ja, bra. Eh, sista cv frågan eh, den här, jag, jag gillar den här frågan. Jag har ju själv skrivit den, så det är inte konstigt. <laughs> I, I den här tiden som vi lever nu så tycker jag att det är lite inflation i titlar. Vi ser ICA-reklamen nu, de gör ett skämt om titlar. Vi ser LinkedIn, det finns så många konstiga titlar som man vet inte vad folk gör. Du har ju haft titeln, när du var på Socialdemokraterna, som partisekreterare. Vad, vad, vad gör en partisekreterare? Ja, det där I är ju en bra fråga. En äh, engelsk översättning av partisekreterare är ju secretary general, ja. alltså generalsekreterare. Äh, och en partisekreterare, i, i mitt fall så handlar det om att det var Stefan Löfven som var partiordförande och tillika statsminister. Men i och med att han också var statsminister så blev det ju att partisekreteraren fick ju bli väldigt mycket chef över partiorganisationen. Okay. Så att mitt uppdrag var att både leda, hålla ihop partiorganisationen och naturligtvis stötta en partiordförande. Den engelska titeln kändes ju lite mer statusaktig än den svenska om man ska hårdra det. Ja, eh, den gör ju det. För just, det kan man ju se i Sverige att bara begreppet sekreterare har ju ibland ett eh, oförtjänt dåligt mm. eh, rykte eller liksom klang mm. i sig samtidigt som vi pratade innan det här samtalet om vikten av en skicklig sekreterare, men också hur, hur brett det där mm. begreppet där. Bra att vi redde ut det, för vi, vi, jag känner det, det är skönt att få veta. Eh, I just de kommunikativa områdena, du som har ändå jobbat som politiker innan väldigt väldigt länge och liksom en stor del av din uppväxt, kan man säga, när man liksom blir vuxen, att man jobbar med kommunikation. Vilka, liksom, vilka områden känner du att du har utvecklats och mest på, skulle du säga? Ja, dels så har jag ju hunnit funnits, finnas i politiken under ganska många år. Så man har också kunnat se hur den politiska kommunikationen har eh, förändrats. När jag klev in i politiken så fanns ju knappt inte sociala eh, medier. Sen det började med lite bloggar och sen eh, så följde det. Och, eh, där vikten av snabbhet, en helt annan, annan granskning. Så att, och det, är också så här, det skiljer sig ganska mycket på en lokal regional nivå jämfört med en nationell eh, nivå. Så att, dels ja, men Det man har övat mycket i det är både i rena intervjusituationer vikten av de snabba, raka svaren men också naturligtvis framträdanden och, och såna delar. Och för min del har det handlat om att jag övar genom att göra. Mm. Eh, har du, så är det ju då att många politiker använder sina sociala plattformar. Ha, hur tänkte du? Nej, jag har alltid varit oförskämt dålig när det ja. gäller sociala medier. Och jag ska säga att under några år i början så var det också ett väldigt medvetet val för att faktiskt slippa den otroligt hårda ton som också kan vara. Men får man bandningar inom partiet då? Att men du måste ju vara med på, på nätet så att säga. jag, jag har ju inte fått hörra rop för Nej, att jag har varit så jag bra tänka mig. på det. Nej. Nej, men jag tycker att du gjort rätt. Eh, vi, du pratar mycket om att man fick lära på att göra hur mycket. För vi jobbar ju väldigt mycket och har retoriska utbildningar och jobbar med ledarskap. Hur mycket tränar man som politiker på just det kommunikativa? För det är ändå det är väldigt avgörande kan jag uppleva ibland. Ibland kanske inte sakfrågan kommer fram för man pratar väldigt mycket om hur den levereras. Men liksom hur mycket träning finns det bakom idag? Jag tror att det där varierar, men jag ska säga att de allra flesta har otroligt lite med sig i bagaget. Det är klart att Många partier har sina egna ledarskapsutbildningar mm. där det finns inslag av ja, men både retorik, eh, framförande. Det kan vara specifika kurser, mm. men det är ganska lite och eh, där man också ser att man kan råka ganska illa ut eh, när man gör en dålig intervju, ett dåligt framförande och eh, ja, det går väldigt fort. Ja, men jag upplever för att man får inte så många chanser. Det kan ju vara precis som du säger, det kan ju vara en dålig intervju och sen är du Sen är det över ja. hårda drag. Men borde det inte tränas mer? Alltså, borde man inte liksom lägga ännu mer energi, oavsett liksom vilket parti, men borde man inte lägga ännu mer tid och kraft på liksom att nu ska vi bli bäst retoriker? Typ? Jo, det finns ju någonting dubbelbottnat i det där, för vi vill ju också ha förtroendevalda som uppfattas som, som äkta, att du faktiskt ska kunna komma dit. Jag brukar ibland ta exemplet Stefan Löfven. Att jag vet att, eh, svenska folket säger så här. Men vi vill ha de vanliga personerna. Och här kommer det då en eh, statsminister som själv född som fosterbarn uppfostrad som, och jobbat som svetsare i, i många år. Och, till en början då fick kritik för att han hade ett alldeles för enkelt språk, ett för vanligt språk. Eh, och sen när då hans stab skulle träna honom, jaha, då blev det kritik. Nej, men Han pratar ju så att inte folk eh, förstår. Mm. Liksom, det finns alltid någonting i det där. Och Jag tror att man behöver alltid möta varje situation utifrån var den är. Så att, ja, det, det finns någonting dubbelt i det. Mm. Eh, det andra segmentet vi har i hur går snacket i din bransch, är ju någonting som vi har så tydligt kallar för uppgiften. Vi gillar ju tydlig kommunikation. Uppgiften är att gästen ska få en liten lite dilemma kan man säga, innan. Och Ditt dilemma eh, som du skulle svara på, Lena, var ju att sätta ihop ditt kommunikativa dream team när det kommer till eh, i politiken. Eh, och Du hade fyra stycken, eh, fyra stycken rubriker och den första som du, den första rubriken var debattör och du fick ju, det behövde inte vara något speciellt parti, men inte något speciellt land, men du valde Gudrun Skyman som den bästa debattören. Kan du utveckla? Jag valde Gudrun Skyman dels därför att det också visar på att det skiljer lite. Vad är det man uppfattar som en skicklig debattör idag jämfört med för kanske 20 år sedan? När Gudrun Schyman var partiledare för Vänsterpartiet hon var en otroligt skicklig eh, debattör. Hon var eh, tuff och hon stod där och hade ju också en skicklig motståndare i form av Göran Persson, bland annat, som ju också är känd för att vara en skicklig både debattör och retoriker. Eh, samtidigt som man kan konstatera att några av de sakerna som hon kanske sa och gjorde i debatter skulle hon nog inte ha kommit undan med i dagens hårda eh, både bevakning ja, och hur man bemöter eh, politiker. Men, men hon uppfattades som en ganska ja, men, öppen, eh, tillgänglig var det politiker. Något, var det något sånt där som du kände att det där, det där vill jag ha mer av? Var det något specifikt som du kände att fan, det där skulle jag vilja ha haft? Eller det där vill jag, behöver jag träna på för att sno av Gudrun? Nej, men Hon var ju alltid otroligt rapp. För det är klart, en debatt handlar alltid om timing När kan du slänga in någonting? Eller, hon hade den där känslan och gjorde det alltid med känslan av att ja, men jag vill finnas här och jag vill vara ganska, ganska öppen i, min, eh, i mitt sätt att vara. Ja, Snyggt! Eh, nästa var ju eh, retoriker och då har du valt, kanske inte föga förvånande säger man väl, men Barack Obama. Nej, men det är ju så, hans sätt att Både fungera som retoriker, men hela hans sätt att kunna använda språket, mimiken, kroppsspråket. Jag menar, han hade ju, och har, allting. Bara det där att kunna stå där och fånga in en hel nation. Eller kunna fånga in oss som tv-tittare. Jag, jag minns ju fortfarande att jag kunde sitta med ståpäls och lyssna på, på honom. Så att han, ja, han har ju verk, verkligen alla de där och förmågan att kunna göra det med timing med känsla. Och nummer tre här, och med rubriken kroppsspråk, så valde du en personlig favorit, Jan Eliasson. Varför? Ja, Det där är ju nästan min hemliga kärlek. Så lite förälskelse ska Jag säga. Nej, jag hade kunnat ha honom på alla delar. Jan Eliasson är ju tidigare utrikesminister, UD-tjänsteman ordförande i har haft en rad olika uppdrag, konflikthanterare. Och just hans sätt att vara... Alltså nu pratar jag nog mer om bara kroppsspråket. Att, men att kunna kommunicera, kunna ta in ett rum, kunna använda både kroppen, språket. Jag tycker det är så otroligt fascinerande. Jag har suttit på stora, stora möten där verkligen publiken har varit trollbunden till också den där Grupperingen, män, medelåldern, företagare... Och där alla verkligen så där blir så otroligt fascinerade eh, av honom. Så att Han har någonting i sitt sätt att vara. Så Jag kan verkligen förstå att man kan använda honom som eh, konflikthanterare och med eh, framgång i otroligt svåra krigssituationer, bland annat. Det första som slår mig med John det är att han känns som en verkligen, gentleman. Det, är ett. Men två, det jag gillar med honom det är hans lugn. Alltså oavsett hur het debatten eller hur liksom ordalaget är så är det fortfarande liksom samma puls. Metodiskt jobbar han kan jag tänka mig när han sitter och krigsförhandlar och så. Ja. Den sista rubriken och i ditt lilla eh, dream team när vi pratar eh, kommunikation och politik är språket. Och då har vi, eh, eller har du valt Magdalena Andersson, nuvarande statsminister. Ja, och eh... Jag vill lyfta fram Magdalena Andersson, dels då bara om vi tittar utifrån hennes den här tiden som, som statsminister. att Jag tycker att det är lite roligt. En journalist har ju alltid rätt att ställa vilka frågor de vill, på samma sätt som en politiker har ju alltid rätt att svara på vad den vill. Och jag tycker det är väldigt både roligt och intressant att se på det sättet som Magdalena Andersson använder språket. Jag tänker på någon fick en fråga innan hon hade tillträtt. Är det inte pinsamt att inte Sverige har haft en kvinna som statsminister? Och hon vänder tillbaka den där frågan och säger att ja, man kan ju också tycka det är pinsamt på det sättet som media har valt att granska de kvinnliga potentiella statsministrar eh, som man varit. Där Anna Kinberg granskas på ett helt annat sätt. Att, där Hon var för stel och hon skrattade för lite, eller hon skrattade på fel eh, ställen. och Hon borde ha gjort si, hon borde ha gjort eh, så. Och där just Magdalena Andersson hon är inte rädd att använda sin röst till att både ställa en motfråga, eller så att det där håller inte jag med om. att... Eh, Ja, jag tycker hon är, har varit skicklig i, i de situationer jag sett henne. Bra. Ja, bra start eh, på henne, eh, tycker jag. Om du själv skulle sätta in dig med en rubrik på dig själv utifrån din politiska karriär. Om du får vara med på den här tavlan som nu lyssnarna inte ser. Men vad skulle du sätta en rubrik på dig själv då? Ja. Nu får du släppa jantelagen här och liksom känna att vad skulle min rubrik vara? Jag skulle nog kunna ha en rubrik som handlar om att entusiasmera. Mm. Få med folk. Jag är inte den skickligaste debattören. Men jag är skicklig på att entusiasmera och då införa en församling. Det jag tänkte på när jag såg partiledardebatten för ett tag sedan, just det här med färgspråket. Det är ju alltid så att man får läsa tidningar efter. Den hade dek på sig och så vidare och så vidare. Men hur tänker man liksom, som, som politiker? Eller får man liksom direktiv? Så här ska vi liksom se ut. Eller de här färgerna behöver vi använda. Ja, men, dels så vet vi att eh, du ska inte ha mönstrade kläder. Det blir inte bra i, eh, i tv. Det kan bli ett rörigt eh, mm. intryck. Så helst så ska det ju vara eh, enfärgade eh, kläder. Och det tror jag nästan du ser eh, alla i. Jag gillar ju alltid mönstrade kläder. Så att, eh, jag <laughs> <laughs> lyssnade ju kanske inte Nej. alltid tillräckligt ofta på, eh, på det här rådet. Men Sandra vill som alltid ha någonting du känner dig bekväm i. En annan sak som jag alltid funderar på, det är när, när kanske inte eh, partiet är 100% överens av en sakfråga, där man märker att, eller rubriken är att partiet vacklar. Hur går den interna kommunikationen till? Liksom? Om ni är 50% som är för och 50% emot eh, något förslag, men ni ändå ska liksom, komma med ett förslag utåt. Hur går det till? Liksom? Är det heta debatter in, internt? Ja, det där Lite på ska jag säga att de flesta partier, är det stora avgörande frågor, då avgör man ju dem på en partikongress. Mm. Det här är riktningen för ja. eh, vår välfärdspolitik, för vår migrationspolitik, för vår klimatpolitik. Eh, och Sen kan det vara som så att medlemmar ändå efter det tolkar mm. de där besluten lite olika. Men då vet man som partiledning, du har ett stort mandat. Håll i, det är du som har tolkningsrätten och företrädet. Sen är det ju alltid bra med lite intern ja. eh, diskussion. Sen kan det ju vara de där frågorna där man kanske inte riktigt orkade landa fullt ut, eller när man är på väg in i att, att landa en fråga, då, då krävs det ju alltid att, att lyssna av. Men det är liksom de stora frågorna. Men jag brukar säga att för, för vår del, i socialdemokratiska partiet, så ger vi alltid en väldigt stor delegation till våra politiska företrädare under en mandatperiod. Då sitter du där som ett kommunalråd, eller som ett stadsråd eller som ett regionråd och har ändå stor möjlighet att kunna... Ja, men så här tar vi den här frågan vidare. Men sen när det börjar närma sig val, då tar partiet tillbaks lite av den där mm. eh, makten och säger “Men hallå, nu ska vi faktiskt vara med och tycka till.” Ännu mer. Nu handlar det inte bara om hur det ska göras, utan nu är det också vad vi ska göra och vad vi ska göra inför kommande mandatperiod. Så det där är lite beroende på vad det är för fråga. Men generellt så har man ju ganska stort tolkningsutrymme och stort mm. mandat. Minst du, du behöver inte säga exakt hur det gick till, men minst du någon sån här lite infekterad liksom intern dialog ni haft genom åren? Ja, men det är klart att under min tid som partisekreterare så omprövade och vi fattade beslut om en ny migrationspolitik. Mm. Och det är ju per automatik väldigt mycket känslor i det. Mm. Dels bara för att den är... Eh, Ja, men det handlar om människors liv eller vad ska vi bygga för, för samhälle. Vi vet också att det är en fråga som väcker väldigt mycket känslor medialt där man knappt bara hinner prata om den frågan ibland innan några tycker att man är en idiot av helt olika anledningar. Därför att någon tycker att Sverige tar emot för många eller det är för få. Eller det mesta är fel. Mm. Så, så det är klart att... Och då handlar det om att man behöver ändå gå varsamt fram med respekt för att människor tycker olika, men ändå det viktigaste att alltid landa i ett beslut. Ja. En sak som har, har, jag har funderat väldigt mycket på när man som politiker står inför pressen eller i en presskonferens eller vilket forum den är, och man, man vet svaret på B och C men man kan inte säga svaret på B och C, utan man får bara prata om A. Hur, liksom, hur förbereder man sig? Det måste ju vara något så att jag får inte säga det här, jag får inte säga det här, eller hur, hur går det till? Liksom? Du behöver, ju, i och med att det är så väldigt korta sekvenser som alltid tas med... Det finns ju inte tid för några resonemang. så Du vet ju att du behöver bestämma dig för att det är de här två meningarna som du ska se till att uh, få med. Mm. Uh, och sen lockas du och det är väl det som är tanken i en intervjusituation, med att du ska lockas till att prata och säga uh, mer. Men det krävs, i och med att vi vet att är, man tar ett citat på två rader, mm. i bästa fall, annars är det en rad. Uh, du får en, ett klipp i, i Aktuellt på 30 sekunder uh, och då vet du, då krävs det att det är de här två sakerna som jag behöver få, få fram. Och sen vi, vi vanliga dödliga, vi ser det där var ett politikers svar. när man kanske pratar runt frågan så att säga. Ja, och det är det där som är svåra att ge det där komplexa svaret mm. på två meningar när man vet att det kanske inte går att svara. Men hur ska Sverige lösa segregationen? Ja, går det att svara ja, du har på? tio på, ord på dig. Ja. Nej. Jag tror inte att det går. Och det är det här som kan vara lite frustrerande. Mm. För, att, för Samtidigt så blir det ju, när de man sitter... Men de svarar ju inte på frågan. Mm. Nej. Just nu så tittar jag på Vita huset, West Wing på, på Viaplay. Jag älskar den serien. Jag har sett den för länge sedan. Men Då är det ju väldigt mycket om talskrivarna till presidenten. Hur gick det till, eller hur går det till när man liksom som talskrivare skriver åt till exempel Stefan Löfven? Hur mycket, hur mycket tränas det på att det här måste... Här ska vi trycka på orden och så vidare. Här ska vi pausa. Hur mycket, hur mycket förberedelse ligger det bakom de stora talen? Ja, men det ligger ju ganska mycket förberedelse. Dels så är det ju alltid en utmaning som talskrivare. Att, eh, vad är det för språk? Mm. Vad är det för ord? Eh, vilket tempo? Vad är det den här personen gillar att framföra? Och eh, Jag har ju varit med vid många tillfällen där talskrivare tycker att oh, vad tråkigt, men använder ju nästan ingenting av, eh, av mitt tal. Men så tror jag det är för alla talskrivare. Där någon fick frågan så här, men vilket skulle vara ditt rumtal att skriva. Ja, det skulle vara att skriva det talet som någon verkligen höll. <laughs> ja, det är ett otacksamt jobb. Det kan vara ett otacksamt jobb Samtidigt som det är otroligt viktigt för att det ger ofta inspiration, associationer till saker och ting. Men ibland så krävs det också att du verkligen har det där helt, helt färdigskrivna eh, talet och mm. behöver gå eh, i det hela tiden. Men ja, jobbar det så att det blir en seger så lite tålamod som talskrivare, det är liksom en bra egenskap om man ska ha det i yrket. Ja. Eh, en annan sak som tålamod. Jag kan tänka mig att eh, det är väldigt mycket. Det är inte åtta timma, timmars arbetsdagar. Utan hur orkar man? Ställa? Vi pratar väldigt mycket när vi utbildar oss om att det mentala tillståndet är ditt. Är det mentala tillståndet bra så är ditt kommunikativa jag oftast väldigt bra. Hur orkar man? Liksom, ha, vad hade du för knep liksom, när det var som mest? Liksom, vad, hur tankade du energi? Ja, men dels... Jag har alltid hämtat mycket energi genom att vara ute i skogen. Det är mm. bland det bästa sättet för mig att, att få energi. Men också att eh, njuta av de där stunderna där man var ledig istället mm. för att känna att Åh, nu ringer telefonen igen, jag har ett möte igen. Så att Jag blev ganska bra på att... Men vad härligt, nu har jag ju tre timmar eh, idag på dagen. Eh, eller... Jag menar, det har varit tillfällen där man har allt från att ställa in semester till att ja, men nu är vi på väg ut i skogen och ska plocka svamp. Och, ja, men vi kanske vänder och åker hem, eh, så man får jobba ett par timmar. sen åker vi senare. Så att njuta av de timmarna man faktiskt är ledig istället för att gräma sig över att man behöver ta det där samtalet och det där mm. mötet. Så att väldigt mycket mentalt ställas in på Ja, njut! – ja, Här och nu, liksom. Mm. Fånga, fånga dagens. Lite uttryck, men det funkar ju. Ja, det gör det. gör eh, Sista eh, segmentet som vi har är... Jag har ju snott den här lilla Jag och min vän som man skrev när man var liten. Eh, och jag ska ju träffa, och har träffat många och så har jag gjort en liten Jag och min kommunikationskompis där jag kommer ställa några, inte klassiska, jag och min vän-frågor. Men vi får se hur det går, helt enkelt. Första ja-min-vän-frågan. Eh, vilken är din retoriska och kommunikativa förebild? Oj, vad svårt. Min retoriska och kommunikativa förebild... Jag hatar såna där förebildsfrågor. Ja, Okej. Okay. Då ska vi kanske inte ställa den. Nej. Nej, det, ja. man får ju så svara hur man vill. Det är ju liksom ja. jag, min, jag stryker den. Helt jag stryk enkelt. Den frågan. Ja. Den här kommer du inte undan dock. Mm. Ditt mest använda uttryck som du själv är trött på att... Åh, oh, nu använder jag det där igen. Ja, det där, man tror ju alltid att man är väldigt bra på att se sig själv utifrån. Men det här är nog egentligen bara ett tecken på hur dålig man är att spegla sig själv. Så att jag vet faktiskt inte vad mitt vanligaste uttryck Nej. är. Det tror jag andra kan svara på mycket bättre än vad jag själv kan. Bra. Jag, jag drar ett streck även på den. För ja. vi se. Eh, här har vi en. Det fulaste du har sagt till någon i tjänsten, där du liksom kände att <laughs> wow... Du får censurera lite grann om du vill. Men det... Ja, men det här var vid ett möte. Och du var inne på det där innan, att ibland när man är trött, man kanske inte är sin bästa liksom, kommunikatör för att man känner sig... Jag stod på ett möte och blev otroligt provocerad av ett sätt som en man hade ställt ett antal frågeställningar mm. och betett sig på ett sätt som jag tycker var väldigt illa. Och Det här var en ganska stor församling mm. och där jag skulle svara på ett antal frågor. Och jag är då i en av de här svaren, verkligen kanske går lite för långt och säger där, men du, ditt sätt att vara där han jämförde en partiledning med eh, något ruttet träd med de mm. frågor och det är så att är det någon som faktiskt borde fundera på vem som är den där ruttna grenen så är det väl du. Ditt sätt att vara tar all energi i hela det här rummet. Ja, det kanske inte var ett av mina bästa Nej. tillfällen, men det var väldigt skönt. Jag ser på att du är nöjd att återberätta den här. Det här är bra. Lite kortare svar. Ditt favoritord? Lycka. Ja, bra. Det finaste någon har sagt om dig? Nu blir vi lite djupare när vi har två frågor kvar i den här Hugo-snacket i din bransch. Nej, men det finaste någon har sagt. Jag tycker ändå det handlar om vad är det är för värderingar och egenskaper där man lyfts upp fram, både som tuff men också omtänksam. Mm, fint. Eh, sen kommer vi till någonting som definitivt inte fanns med i jag och min vänboken och någonting som jag använder mer och mer men stör mig varje gång jag använder det. är emojis. Vilken är din favorit För det är också kommunikation i dagens ämne. om väldigt viktig sådan upplever jag ibland. Men vilken är din? Jag tror att det är den glada gubben. Ja, bra, enkelt och kort och koncist. Snyggt! Du, det var allt jag hade. Hur kändes det här, Lena? Otroligt kul. Mm. Tacksam för att du tackade Jag ville vara med. Eh, jag tycker du har skött dig briljant. Eh, nästa vecka ska vi sätta tänderna i en annan bransch. Eh, då ses vi. Tack för idag.